Vilket är talföljdens sjunde tal. Och jag vet ju då att differensen här den är lika stor hela tiden eftersom det här är en aritmetisk talföljd. Så det där är första, andra, tredje, fjärde, femte. Sjätte talet, det borde ju vara tolv då, öka med två. Och så sen nästa ska öka med två så då får vi fjorton. Så svar här. A7, det sjunde talet, är lika med 14.